Ja, Filip, en sur förlust igår mot Leksand. Om kort kan snacka lite kring matchen. Ja, surt är helt rätt alltså. Jag tycker ändå vi gör en över hela en bra match liksom. Så. Vi krigar på bra tycker jag. Det är trist att vi släpper in ett mål så sent liksom. Och sen ja, i tight overtime liksom. Jag tycker vi har mycket lägen liksom att kunna avgöra. Men pucken studsade inte in igår helt enkelt. Så det är surt, men det är bara att släppa det nu och fokusera på morgonen helt enkelt. Hur var det för din egen del? Det var ju ett par backar borta. Var det mycket speltid? Ja, det blev ju det. Vi har ju haft lite skador och sånt till och från på backsidan och sådär. Så. Det blir mycket speltid, men jag tycker ändå det känns helt okej. Jag tycker alla backar gjorde det faktiskt väldigt bra igår. Liksom. Vi försökte hålla oss till grunderna och spela enkelt. Liksom, och jag tycker vi gjorde det bra faktiskt. Jag tycker vi följde vår gameplan som vi hade. Så bra insats av oss Dis igår tycker jag. Ni spelare ser förvånansvärt pigga ut, för ni kom ju hem ganska sent igår. Ja, det blir ju det. Det blir ju några timmar buss hem och sådär. Så. Men som sagt. Alla är besvikna över förlusten, men jag tycker ändå att de flesta känner att vi gjorde en bra match liksom, och alla är sugna på matchen imorgon. Liksom. Så då, vi har en bra energi i gruppen och ja, jag tycker ändå det är bra att alla kan hålla humöret uppe liksom, och sprida glädje, det behövs. Jag antar att det blir en lättare träning idag inför morgondagens match. Ja, jag skulle gissa det. Det är inte jag som bestämmer det, men det brukar kunna bli det sådana här dagar. Det blir nog ut och köra av bussresan och matchen går lite snabbt och sådär. Så. Kort inför morgon då. Karlskrona, när vi har mött dem 2 gånger den här säsongen så har vi haft 2 jobbiga starter, vilket har satt prägel på matchen. Ja, det kan man lugnt här säga. Vi har haft det lite tufft där och bara plockat en massa tidiga visningar. Så känns som att ska vi bara lyckas undvika det imorgon så tror jag vi kan göra en bra match mot dem faktiskt. Så. Det låter bra. Då ser vi fram emot 3 poäng imorgon istället. Definitivt.